Säg mig, vad heter du, min lilla vän? Jag heter Petterlotta Victoria Eugenina Kismilda Eferstorp Lundström. Och min pappa, han är kungen i havet. Och jag är redan och har beskrivit med en egen kung. Men jag kallas bara för Pippi. Och jag heter tant Bruselius. Och jag har kommit hit för att hjälpa dig. Du ska få komma och bo på mitt barnhem. Ja, men har jag en pappa och ett barnhem? Nej, men vart då? Här vet jag. Här. Jag är ett barn och det här är mitt hem. Alltså ett barnhem. Bo här ensam får du ändå inte göra.